Hej! Välkomna till mitt växthus. Gunilla heter jag. Idag tänkte jag jag skulle tipsa er lite om dahlia. Hur man går tillväga med att väcka dahliaknölarna till liv. Kanske är det så att du har övervintrat dahlia eller så har du köpt nya. Och genom att vi startar upp dem lite tidigare inomhus så får vi också en tidigare blomning där ute. Plantorna är också lite större när vi planterar ut dem och har vi problem med den spanska skogssnigeln så har de lättare att stå emot. Dahliorna är kraftigare, angreppet blir inte lika stort. Man kan övervintra på lite olika sätt. Här har jag haft en knöl som ligger i torvmull. Så här ser den ut. Här har vi den. Och här har jag en knöl som har legat i en vanlig avfallspåse som har stått svalt och mörkt. Det man ska tänka på när man börjar det är att man tittar och känner så att knölarna fortfarande är spänstiga. Lite torra kan de vara, men det är ingen fara. Är de däremot lite mjuka så ska man vara lite uppmärksam, för då kan det vara att den har ruttnat över vintern, att den har legat för fuktigt. Men de här känns bra, så att den ska vi plantera. Man kan titta över dem också innan man planterar och ser, är det en sån här knöl som är dålig? Här är faktiskt en som är lite ihålig. Då vill jag inte ha den, så den klipper jag bort helt enkelt. Men resten av knölen är jättefin och kan användas. Och då tar jag lite jord som är till sommarblommor och lägger i min kruka. Så. Och sen petar jag ner och försöker få ner knölarna lite försiktigt. Och den ska ungefär hamna en 10 cm under jord. Se. Och så skakar jag lite så att jorden kommer runt rötterna eller knölarna ordentligt. Trycker till lite lätt. Och nu kände jag att den här jorden som jag använde var ganska fuktig. Så då kommer jag bara till att vattna lite grann, inte så mycket. För att i och med knölarna inte har några rötter, de har inga sugrötter än. Så om man vattnar för mycket så är det risk för att knölarna de ruttnar. När man ser att det börjar bli lite gröna skott på knölen, då kan man öka upp vattningen lite. När de här nu är nykrukade så ställer jag dem varmt, 15-20 grader. Och så får de stå där tills jag ser att det börjar komma skott. Då flyttar jag dem och ställer dem kanske i 10-15 grader istället. Och när det då börjar bli varmare ute, det är ingen risk för frostnätter längre. Då kan jag successivt börja avhärda dem lite grann. Sätter ut dem en liten stund i skugga. Både fina dagar, gör så några dagar, sen kan de vara ute lite längre. Och till sist kan jag då plantera dem där jag vill ha dem. Ett tips, ha fiberduk hemma om det skulle komma en frostnatt. Dahlia tål absolut ingen frost. Lycka till!